Målet är att någon ska springa in här nu och sätta sig. Och sen ska de putta på bilen. Hallå ja. Tjena, Olin här. Välkommen till Nyvång Airsoft Alliance. Jag har Hampus här till min hjälp idag. Jag har Donny till min hjälp och jag har Linda till min hjälp. Hon filmar dubbelhaka. Det blir skitbra. Dagens spel, ett nyårsspel, sponsrat av Röda Stjärnan. Vi har lite godsaker som vi har fått in från dem i den här boxen. Dagens spel går ut på att man ska tända fyr på de här raketerna. Så här, precis som man ska göra på nyår, eller hur? Alla säkerhetsåtgärder är tagna, så att ni behöver inte vara oroliga. Dessa skjuter man upp, man får poäng. Slutsmällen, självklart, Nyvång-style, med den stora tårtan. Hades, självklart. Hades. Hades. Det ska vara djävulen, helt enkelt. Mm-hmm. Lucifer, Belzebub, eller vad man nu sa. Det ska skjutas upp här, mitt på plattan. Men vi har en liten grej från Röda Stjärnan. Vi vet att det är lite rökgranater, vi vet att det är lite andra grejer. De sakerna kommer att hängas upp runt om i skogen. Plockar man ner det så kan man stoppa det i fickan om man får det, helt enkelt. Så först till kvarn till att få dessa godsaker. Är det rökgranater och liknande som är känsliga mot kyla så kommer vi använda hundbajspåsar. Jag tror du har dem svarta, så att det ska inte vara jättelätt att se. Helt enkelt. Här har vi sådana påsar. Det är skitbra, eller hur? Har vi det. Nu öppnar vi boxen. Är du redo, Linda? Absolut. Absolut. Skitbra. Var det ju en fyrhjuling idag? Den är hemma. Den är hemma? Ja. Ta med den nästa gång. Skitbra. Då öppnar vi allt. Se vad vi har för godsaker. Det kommer gå mycket kulor på Nyvång idag. Hoppas jag. För att vi har kulor. 101 ink på Röda Stjärnan. Tackar vi för. Vad har vi med? 101 ink. Kulor. Tackar vi för. Kulor. Kulor. Vad har vi med? Kulor. Har vi en annan sorts kula? Point blank, tactical precision, 0.28. Har vi dem? Kulor. Kulor. Jag kan säga det, är det någon som får slut på ammo eller slut på kulor idag? Det händer inte, folk får slut på batteri före. Och i mitt fall luft. Har vi en mer? Point blank. Point blank. I filmen sen ska jag räkna ut hur mycket kulor vi faktiskt har fått. Hade varit kul att se. Där är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken. Och där är 3000 i varje. Det blir ju 30 000. Det är lagom mycket kulor. Eller? Det ja, det är klart att det är som ett vanligt spel. Som ett vanligt spel på Nyvång. Så är det. Hör ni det? Mer godsaker. Vi har fått feta rökgranater. Riktigt feta. Det är en EG-18X. Skitsnyggt. En rökgranat. Två rökgranater. Jag kanske ska sätta dem framför kameran här borta. Rökgranat. Rökgranat. En nolla grej. Riktigt bra grejer. Riktigt bra grejer. Dessa ryker väldigt länge. Burst är de jag föredrar själv, för de ryker väldigt snabbt, men de varar inte så länge. Man får bara skjuta här bakom. Träffar de mig så får de röka något på sig. Så det är lugnt, vi kastar. Sex stycken, en allergi, Wirepool, den stora modellen, ryker väldigt länge. Vad har vi sen? Smoke grenade, vad är det speciellt? Det är en Wirepool. Trevliga. Absolut trevliga. Wirepool, igen. Locket ska vara på ett tag innan man drar dem.
Det tror jag har hjälpare med idag. Här har vi med lila rök, grön rök, riktigt kul med olika färger. Svart och vit, trevligt men inte lika roligt som lila och grön och blå och sånt. Håller du dem? Yes. Kanon. Det är skönt att ha folk som är här och hjälper till på nyvån. Rökgranater. Linda, har vi till dig? Ja. Har vi två rökgranater? Ja. Boxen färdig. Jag är färdig för spel. Eller vad sa ni? Ja. Sa du det? Jag är redo. Vi tackar Röda Stjärnan för alla grejer. Ha det gött. Riktigt kul spel. Hej då. Trash it, change it, mail, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, piece it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it, drag and drop it, zip, unzip it, lock it, fill it, call it, find it, do it, call it, jam, unlock it, surf it, scroll it, pause it, click it, pause it, pack it, switch it, fade it, paint it, write it, tune it, print it, scan it, send it, touch, rename it, touch it, play it, play it, touch it, technologic. One more time. Like the legend of the Phoenix, yeah. All ends with beginnings.